Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom derivator och tillämpningar, andra derivatan och grafen. Förra gången så sa jag att vi skulle lära oss andra derivatan bara utan att lära vad det innebär. Det här avsnittet så går vi igenom vad det innebär, vilka tillämpningar vi kan använda andra derivatan. Det första vi ska titta, det första vi ska titta är den här grafen. Har då f av i är lika med f av x, står där. Så vår f prim x, om vi ska titta på är lika med 0 och sen testar vi 0 och sen plus och minus. Det skulle se ut så ju. Det betyder att det blir mindre. Här är det stor. Och sen det blir 0 och sen blir det mindre. Det vill säga f bis x som är mindre än 0, så får vi maximum. Så f bis, eller andra derivatan, är ett verktyg för att veta maximipunkt eller minimipunkt, eller extremvärden heter det. Så om det är tvärtom, alltså från liten där och noll här och stor, så blir det så. Den växer ju från liten och sen noll och det blir mer och mer. Så får vi minimipunkt, så f prim, f bis av x, inte prim, förlåt, som är större än 0, och så det växande, då har vi minimipunkt, enligt den här grafen som ni ser där. Okej, vi ska göra en sammanfattning. För att få hitta extrempunkter till en kurva, vi måste först ta första derivatan och andra derivatan. Och första derivatan är, vi måste se till att det ska vara lika med 0. Och sen vi får ett x, värde på x. Och sen sätter vi in den i fbis. Om fbis a är större än 0, då får vi minimivärde. Om f bis a är mindre än 0, då får vi maximivärde, eller maximipunkt. Men om det är lika med 0, då måste vi göra exakt samma som vi har gjort innan. Vi måste testa. Okej? Så vi måste testa igen, som vi har gjort innan. Om det är plus, och så är maximipunkt, minimipunkt eller tras. Den här fjärde punkten har vi gjort innan. Det är bara när det är f bis a är lika med 0. Annars vi nöjer oss med punkt 3. Och här är det ett exempel som nämns i er bok. Bestäm den lokala extrempunkterna till kurvan, så har vi y prim. Vi skulle leta efter y prim först, så har vi 3x upphöjt till 2. Subtraherar med 12x, subtraherar med 15. Vi skulle se till att den blir 0. Minus 12x minus 15 är lika med 0. Om vi dividerar allt med 3, så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 4x, subtraherar med 5. Är lika med 0. Som vi har här nu då, så har negativ 5 och positiv 1. Så ser jag att vi har 5 och negativ 1 som är x-värde. Men vi ska göra det med PQ-formel. Så har vi x är lika med negativ 4 dividerat med 2 plus minus roten ur. Negativ 4 dividerat med 2 i kvadrat subtraherar med negativ. Så har vi 2 plus minus roten ur
Det här är 4 plus 5 är 9. Roten ur 9 är 3. Så har vi x sub 1 är 5. X sub 2 är negativ 1 som vi har sagt där innan. Med faktorisering. Okej, då skulle vi ha också f bis x. Så har vi, här är f, en, inte f prim, i prim. Här är vår i prim. Nu ska vi ha i bis. Heter det. Så har vi 6x subtraherar med 12. Och vi skulle leta efter om den här, vi sätter in x-värde, givis 5. Så har vi 6 multiplicerar med 5, subtraherar med 12. Det här är större än 0. Det vill säga x är lika med 5 är, hittar vi mini mi punkt. Och i bis negativ 1 är lika med 6 multiplicerar med negativ 1, subtraherar med 12, det är mindre än 0. Så har vi, när x är lika med negativ 1 så har vi maximum. Punkt. När jag har skrivit här med minimipunkt, när x är lika med 5, då har vi 5 och vi ska titta på den. Minimipunkt och sen maximipunkt är negativ 1 och vi ska kolla på det också. Okej, så har vi i av 5. Så har vi 5 upphöjt till 3, subtraherar med 6, multiplicerar med 5 upphöjt till 2, subtraherar med 15, multiplicerar med 5, adderar med 2. Så har vi, du får räkna också själv, så har vi det, 125, subtraherar med 6, multiplicerar med 25, subtraherar med 15, multiplicerar med 5, plus 2. Så får vi negativ 98 här. Så. Och sen har vi i av negativ 1. Så har vi negativ 1 upphöjt till 3. Subtraherar med 6 multiplicerar med negativ 1 i kvadrat. Subtraherar med 15 multiplicerar med negativ 1. Adderar med 2. Den här är negativ 1. Så har vi minus 6 plus 15 plus 2. Då har vi 17 minus 7, det är 10. Då har vi 10. Om vi ska titta nu då, vi skulle kontrollera med vår miniräknare. Så ska vi titta. Så, meny där, grafen där. Jag har skrivit det också, förberett för er. Så här ser det ut. Så om vi tittar på maximi. G-sold, alltså F5. Sen tar vi maximi, F2. Så får vi negativ 1 och 10. Och sen F5 igen, G-sold. Och sen minimi, F3. Så fick vi negativ 98. Så vi har gjort rätt. Vi tänker att stanna där. Den andra uppgiften eller exempel som ni har i boken är bara rita. Okay, för att förstå f' och f' där. Men jag ska gå igenom alla uppgifter i boken. Som vanligt. Okay? Häng med om ni fastnade på en av uppgifterna där. Ha det bra.